Ja, då vet man strax att det blivit dags för en jäkla massa sport. Ja, det blir fotboll, hockey och curling och bandy och golf och stav och häck. Bara sport, bara sport, bara massor utav sport. Ja, det är bollar, klubbor, häckar, puckar, släckor, spjut och straff. Man bränner det går och står och gör så kör. Och bränns och känns och spänns och vänt. Sparkar sig, vöpar sig, stoppar sig, stöter. Och känner som varenda släpper häng. Och det är loppar och drivar och stötar och nickar och servar och ned och ut. Sen sätter de dit en pärla, sen sätter de sig i gräset, sen sätter de ett fantastiskt rekord. Bollen till puckel och puckel till klubba, klubba till icing och icing till isen och isen till hästen och hästen till råttan och råttan på repet och repet på grisen och grisen gör en stryk. Hej! Och så över nu till en intervju med en tjej som har tagit medalj. Och det känns väl bra? Ja, det gör det, ja. Här är nästa sportbatalj. Ja, det är skallar, kroppen, hästar, kuskar och trav och linje. Men bara sport, bara sport, bara massor utan sport. Ja, det är resultat som har blivit akat och tabell med kommentar. Det är maraton, det är badminton, det är jättemycket kvar. Ja, det är innan du gula skridskor, sen kommer till och med dubbellots. Bara sport, bara sport, bara massor utan sport. Ja, det är träning och tävling och sorg och förtvivlan ramlar vissa en port. Då berättar du det var och är och hur och när. Och blir och blev och om det blir. Varför den och ut för och ner. Jag fejlade, fokar vårt svar. Och alla krigar och svettas, svajt, flöt, ölar och hatar varandra och slåss.